Varmt välkomna till denna så kallade analytikerdragning av ett mycket intressant bolag, Immunovia. Vi initierade analys för någon vecka sedan på detta bolag som återigen vi tycker är oerhört intressant och befinner sig i ett mycket intressant skede med stor marknadspotential. Det här är ett bolag som tar fram ett blodtest för att tidigt diagnostisera pankreascancer och bolaget har precis påbörjat lansering i USA. Låt mig backa lite. Varför är detta så intressant? Jo, pankreascancer är en svår sjukdom. Det är mycket diffusa symptom, om ens några, under så att säga cancerns tidiga levnadsår. Och det gör att dessa patienter, när och om de har symptom, kommer in, som man säger, för sent. Det vill säga att man kan inte behandla de här. Dessutom har pankreascancer ett par andra egenheter som en del andra cancer inte har. Det vill säga, det finns inga läkemedel som är verksamma mot denna sjukdom. Samt det är inte strålningskänsligt, så att den enda behandlingsform som finns idag är kirurgi. Men det är en bråkdel av dessa patienter som kommer in till kirurgi där man kan utföra detta. Och det här medför att det här är en av världens mest dödliga cancerformer. Cirka 50% är döda inom 6 månader efter man ställt diagnosen. Och när man då pratar cancersjukdomar, den så kallade femårsöverlevnaden är sämre än 90%. Jag berörde tidigare att Immunovia har påbörjat en USA-lansering och det skedde den 4 augusti. Och deras test då heter IMMray PanCan-D, ett rent blodtest. Och det är det första och enda testet på marknaden avsett för tidig upptäckt av bukspottkörtelcancer. Initialt så kommer det här då lanseras för personer som har hög risk att drabbas av sjukdomen på grund av familjehistorik eller genetiska förändringar. Marknadsstorlek bara för denna första grupp patienter är drygt 350 000 i USA. Och relativt många av dessa är redan inne i ett så kallat kontrollprogram. Tittar man då och ska sammanfatta caset i korthet, vi kommer dyka in mer här, så är det så att det finns förstås ett starkt underliggande behov av att i tidigt skede diagnostisera pankreascancer. Det innebär att fler kan opereras och fler kan botas. Det är en stor marknad. Vi berörde först då att den här första gruppen på 350 000 patienter i USA, men det kommer komma fram till att det finns ytterligare patientgrupper. Så totalt rör det sig om drygt 2 miljoner patienter årligen i USA, som dessutom växer. Med våra estimat så har Immunovia tagit en så kallad volymmarknadsandel om 15-20% i USA år 2026, samt påbörjat i Europalansering 2025. Och detta ger ett mycket högt motiverat värde på 330-340 kronor per aktie, något som vi tycker att vi verkligen kan argumentera för. Lite kort då, bukspottkörteln, eller det omväxlande AV också, det internationella namnet om vi säger så, pankreas på detta. Det är ett organ som är oerhört viktigt för kroppen, där utsöndras enzymer som hjälper till att bryta ner födan. Dessutom i pankreas så bildas ämnet insulin som är så viktigt för sockerreglering. Och här ser ni egentligen på bilden var det ligger. Berörde kort vikten av att upptäcka tidigt skede. Och här kan vi titta då lite mycket förenklat på vad det innebär. Om man tittar på cancer generellt sett, så mycket enkelt så skiljer man på om cancern är lokal, det vill säga den växer bara i det organ den utgår ifrån, eller regional, den börjar så att säga sprida sig i näromgivningen, eller har blivit spridit sig som på engelska heter då distant, det vill säga har fått så kallade fjärrmetastaser eller dottersvulster och cancern är allmänt spridd. Som ni ser här på bilden så är det ju otroligt stor skillnad i överlevnad beroende på när man stöter på de här patienterna. Och då återigen, detta ger ju att prognosen vid pankreascancer generellt mycket dålig. Som jag nämnde, medianöverlevnad
på cirka 6 månader och 5-årsöverlevnad på mindre än 5% för hela patientgruppen. Och återigen, den enda behandling som fungerar här är kirurgi. Och hittar man då patienterna tidigt, då kan man göra en så kallad lokal resektion som läkarna säger. Det vill säga att man kan plocka bort en bit av pankreas. Det vill säga att det kirurgiska ingreppet blir också mycket mindre med mycket färre allvarliga bieffekter som följd. Jämfört med den kirurgi som dominerar hos patienter som har kommit lite längre i sjukdomsförloppet. Och här då, vi nämnde då pankreascancer. Det är långt ifrån den vanligaste cancerformen. Tittar man då på antal nya fall så är det så att pankreascancer kommer först på 14:e plats. Men om ni tittar på den här grafen tydligare, titta på antalet dödsfall. I USA är det här den tredje vanligaste vanligaste cancer för att drabbas av dödsfall och är på väg att bli den andra vanligaste dödsorsaken bland cancersjukdomar i USA. Nå, vad gör då Immunovia? Ja, patienten lämnar ett litet blodprov och då är det så att när cancersjukdomen växer så blir det så att en del molekyler från cancersjukdomen kommer ut i blodströmmen, blodförloppet. Och enkelt uttryckt kallas det här för biomarkörer. Vad Immunovia har gjort, eller den så kallade IMRI-plattformen, det är att man har tagit ett segment av en antikropp som känner igen de här biomarkörerna, i detta fall 9 stycken. Sen så lägger man på en fluorescens och kan då så att säga få ett fingeravtryck utav tumören. Och det framgår schematiskt på denna bild. Vad visar de då för resultat? Det här är viktigt. Man pratar då om sensitivitet och specificitet när det gäller diagnostiska test. Sensitivitet är ju förstås om man upptäcker det eller inte. Specificitet att det verkligen rör sig om den sjukdomen man mäter. Och här kan man då jämföra Immunovias IMRI-plattform med de modaliteter som används idag på kontrollprogram. Och det är bilddiagnostik med hjälp av CT-röntgen eller MR-röntgen. Alternativt så använder man ett så kallat gastroskop med ultraljud och går ner via matstrupen i magsäcken och tittar på pankreas. Och som ni ser här så står ju sensitivitet och specificitetssiffrorna mycket, mycket väl för Immunovia. Och det som också är roligt nu att påpeka, det var häromdagen så var det en stor vetenskaplig konferens i USA för så kallade mag-tarmläkare där Immunovia fick ett vetenskapligt pris för den kliniska studie som ligger bakom dessa resultat. Går vi in och tittar lite bredare på det som kallas den molekylära diagnostikmarknaden så är det så att det här är ett segment som växer mycket fort nu. Det finns ett stort intresse och ett tilltagande kunnande för att kunna diagnostisera så kallade biomarkörer. Och det här växer kraftigt och det här är ju verktyg som är oerhört hjälpsamma för läkaren för att ställa diagnos. Så en riktigt bra och intressant marknad. Här lite kort då intäktsfördelning och här har vi då fördelat utifrån patientgrupperna. Det som då kallas PAM-FAM är då de här patienterna där det finns ärftliga förändringar och ökad risk att drabbas av pankreascancer. Sen så finns det PAM-SYM där gör bolaget nu forskning som har kommit mycket långt och det handlar om patienter med diffus symptomatologi. Och den här gruppen rör sig om cirka 800 000 patienter per år i USA. Och sen finns det PanDia som är oerhört intressant. Vad man vet är att patienter som får nydebuterad åldersdiabetes där det är en klar förhöjd risk att drabbas av pankreascancer. Det blir också sådana som faller sig naturligt att göra det diagnostiska testet på för att se om de har pankreascancer och använda IMRI-teknologin. Och den här gruppen är cirka 900 000 per år i USA och den växer 2-3% per år.
Det var egentligen mycket kortfattat om Immunovia befinner sig i ett oerhört intressant skede. USA-lanseringen påbörjat. Det som är av stor vikt här när det gäller den här marknaden, det är att ersättningssystem måste komma på plats. Det finns inte nu eftersom det är ett nytt test. I normala fall så rör det sig om drygt ett år innan då i USA försäkringsbolagen är beredda att ersätta sjukhusen för detta, och vi räknar med att det kommer ske mot slutet av nästa år. Stort tack för att ni lyssnade. Hej då!